Ja, just nu befinner vi oss på Reach Out i Torrevieja. Ett 60-70-tal engelsmän har öppnat en second hand och matbespisning och hjälper ett 70-80-tal hemlösa. Och det hjälper också ett 35-tal familjer som många lever utan elektricitet och så vidare. Och Carolina är den som har startat upp den här verksamheten för ungefär 3,5 år sedan. Och det har växt så sakteliga framåt och jag har hjälpt till här i det här. Carolina, we want to ask you how everything have started up. Right. It started quite a long time. I felt a very strong calling from the Lord Jag kände en Guds kallelse från Herren. to do something. Although at the beginning, I did not know what it was the Lord wanted me to I do. början visste jag inte riktigt vad Gud ville jag skulle göra. And it was not until I've met in November 2010 when I for the first time I've met some homeless people. Det var först i november 2010 som jag mötte de hemlösa. And the moment I've touched these people, these homeless men, suddenly I knew what it was I had to do. Och när jag mötte den här hemlöse mannen så begrep jag med en gång vad Gud ville att jag skulle göra. I could see right there and then, step by step, what the vision and how the steps I had to do to go to the Så fulfillment. visionen kom till mig och jag fick steg efter steg se vad Gud ville jag skulle göra. I had already started to save some money, Jag hade börjat att spara pengar, although I didn't know what I was saving it for. även om jag inte visste vad jag sparade för. But then that moment I knew, and I kept on saving, and in April 2011, Och under 2011 that's when I signed the first rental contract for 2 garages, då började vi med att hyra 2 garage. and we started our first little drop-in center. Och det var det första drop-in-centret för It was hemlösa. for some homeless people and also for some needy families. Och även en del behövande familjer. The space, of course, was very restricted there, Utrymmet var väldigt begränsat där. but the garage had one very good thing. It had a shower, which was Det fina important. med den här garaget var att den hade en dusch. This was really important for the homeless Det var people. väldigt viktigt för de hemlösa. So from there we were open 2 days a week, Vi öppnade 2 dagar i veckan till att börja med. and even though we didn't advertise or anything, Och vi annonserade ingenting. donations started coming in from people. Och folk började ge gåvor till det här arbetet. We had clothes sent in, we had furniture sent in, Vi fick möbler, vi fick kläder. we had basically anything sent in people would need. Allt vad människor behöver fick vi in. And also then some people also gave us some money donation. We could buy food for the money for the families. Och sen fick vi in pengar för mat. In those days we didn't sell anything. It was purely all the provision of the Lord. Vi sålde ingenting ändå, utan allt det var bara vad Herren gav oss. But very, very soon we were bursting out of all seams. It was much too small and we needed bigger premises. Det blev alldeles för litet och vi behövde någon större plats. And then, with the help of Pastor Johan, Och med Johans hjälp, pastor Johans hjälp, we found this place where we are now. så hittade vi den här platsen där vi är nu. And again, we began small. We had the one locale first. Först så hade vi bara den enda lokalen som vi är i nu. Where we're sitting now, this would have been the storage for the clothes. We had the food storage. Här där vi sitter just nu, där hade vi kläderna till att börja med. And where the corridor is now, that was our first second-hand shop. Och där matsalen är nu, där hade vi vår första second hand shop. And from the money we made there, we were able to save more money to be. From the beginning, part of the vision was to have the corridor. Från början hade vi den här tanken att vi skulle ha en matställe. Men tack vare de pengarna vi fick in genom second hand började det fungera. So we saved money till we had enough to rent the locale next door. Vi sparade pengar så vi kunde hyra lokalen som vi har jämte.
Then we've moved a second-hand shop next door, Och då flyttade vi över second hand till den lokalen. and we were finally able to have the space for a corridor. Och så fick vi utrymme för att kunna ha en matplats. At the beginning we had just the one shower here, we had one washing machine. I början hade vi bara en dusch och en tvättmaskin. So then we were able to expand. We had 3 showers, we had Nu more har vi washing 3 machines, duschar och and we had two big washing vi machines. har 2 tvättmaskiner. So the homeless can come and have the washing done here. Så de kan komma och tvätta sina kläder här. They can come have shower every day, De kan komma varenda dag och duscha sig. and whenever they have a shower, they get fresh underwear, fresh socks, and so on. Och de kan få då rena underkläder och strumpor på sig. They can have breakfast De får frukost and hot lunch, och de får en varm lunch and that's 6 days a week. 6 dagar i veckan. So, and then, we are not open presently in the afternoon, Vi öppnar inte på eftermiddagen, kväll. but hopefully as the time goes on, we have more and more volunteers coming in, we'll be able to open longer. Med tiden kommer det ju mer och mer volontärer och då kan vi ha öppet längre. We also offer some art classes for the homeless or for people who want it. We offer study section Vi har for, studiegrejer, vi har konstskola. and several of the homeless have also begun to work with us or for a Och en volunteer del av de for, hemlösa har börjat arbeta samman med oss eller för oss. which is wonderful because it keeps them off the street, it gives them something to do, something to get Det up håller for. dem borta från gatan och det hjälper dem att utvecklas som människor. We give them everything they need. They can have sleeping bags, they can have all the clothes they need. De kan få alla kläder eller sovsäckar. And in winter they have candles as well, anything they need to live on the street. Och på vintern kan de få allt vad de behöver för att kunna överleva på gatan. The one thing they need most and the one thing we cannot yet give is a bed for the night. Det de många gånger längtar mest efter och som vi inte kan ge dem just nu, det är en sängplats. That's hopefully going to be another project for the future. Det får vara ett projekt för framtiden. There is nothing in Torrevieja here in the way of shelter. We are the Det only finns place. ingen plats i Torrevieja som ger den typen av hjälp och just nu är vi den enda platsen som tar oss an hemlösa. So yeah, that's basically what we do for the homeless. Det är vad vi gör för de hemlösa. But yeah, we also have internet and if they need to copy some papers or anything like that, we're always there to help. Vi har internetsida. We also help if they want to go back home. We'll help them. Om with de the vill åka traveling hem costs. till sitt hemland, en del kommer utifrån, And hjälper vi dem. some of them have actually been to rehab. We've sent about 8 now to Christian rehab centers. Vi har sänt 8 stycken till kristna rehabiliteringscenter. And this is, I think, the most important thing, to be able to help them in that way. Och vi tror att det är bästa sättet vi kan hjälpa den här klassen av människor. Because so far, actually in Torrevieja, nobody has cared about the homeless. Many people För didn't i even, Torrevieja har ingen brytt sig om de hemlösa. and many people didn't even know homeless people existed. Och en del visste inte ens en gång att de hemlösa fanns.